Jag tänkte jag skulle söka jobb i Helsingborgs stad. Och som vi vet så är det ju mobilen som gäller idag. Åtminstone för de talanger som vi letar efter. Jag börjar med att göra en sökning på Google efter att jobba i Helsingborgs stad. Och inledningsvis så går det väldigt bra. Jag kommer fram till den här listan som är definitivt läsbar och fungerande. Kanske inte supersnygg. Förresten, kolla här, så sjukt många jobb det finns i Helsingborg. Det är verkligen talangjakt, vi letar efter folk som kan det här. Men vi låtsas att jag söker jobb som receptionist. Från det här klicket så lämnar jag hd.se och är inne på aditrorecruit.com istället. Det är en del av vårt samarbete med offentliga jobb. Och som ni såg där så börjar texten bli liten. Det kändes inte riktigt mobilanpassat och det var inte helt självklart vad jag skulle klicka för att komma vidare. Det första sen som händer är att jag trillar in på villkor som faktiskt inte går att läsa. Så länge jag har telefonen stående i alla fall så går man inte på något villkorsvis att få den här texten så pass läsbar så att det är värt någonting. Men jag chansar. Jag klickar i och går vidare och tittar här, nu får jag meddelande om att det ska ske en systemuppgradering. Jag är alltså jobbsökande här. Jag är inte administratör eller på något annat vis. Jag får ett meddelande om systemuppgradering som faktiskt inte säger mig någonting. Och som om inte det var nog så tar det här meddelandet över skärmen. Det tar en hel del pysslande innan jag faktiskt lyckas komma åt så att jag kan bli av med det meddelandet och komma vidare. Och hela vägen genom den här resan som jag tror ni ser ganska tydligt så är det nästan omöjligt att få någon slags överblick. Det är enorma mängder med information. Det är högst otydligt var jag ska ta vägen någonstans. Och väldigt mycket är faktiskt inte ens läsbart för att mobilanpassningen är nog mer, ska man säga, mer teoretisk än praktisk, om vi säger så. Jag tror att någon som är född in i den digitala åldern och lever 2015 har gett upp för länge sedan innan man har tagit sig igenom det här ansökningsformuläret. Och så får det ju inte funka.